FundedByMe är den snabbast växande hemsidan för investeringar i onoterade bolag. Vår vision bygger på att framtidens riskkapitalister är människor som du och jag. Bli delägare i nästa stora framgångssaga. I am a shareholder in FundedByMe because I believe that the future of financing is a future where everyone is invited. Tack vare FundedByMe kan entreprenörer hitta både finansiering och trogna ambassadörer till sitt företag. Men het ons geweet oor die impak wat ons sou gelos het op hierdie industrie. I'm a shareholder in FundedByMe because I believe in giving power back to the people. Por tanto, é o futuro. We have raised more than 50 million euros and it's just the beginning. För oss är det självklart att oavsett vem du är så ska du ha samma tillgång till kapital och du ska alltid ha möjlighet att investera i nya spännande affärsmöjligheter över hela världen. We decided to take this opportunity to Dubai. FundedByMe äger nätverket med investerare och små bolag och det tror jag kan bli väldigt värdefullt för framtiden. I really believe in the business. I think it's going to be a great deal for me. Vi har jobbat jättehårt för att ta oss hit och vi kommer jobba ännu hårdare framåt. Och jag vill att du ska följa med på den här resan för den är långt ifrån över. Det här är bara början. Nu noterar vi oss för det är tillsammans vi bygger framtidens bolag.